Vill du ha en potatis till, Håkan? Ja, två. Jaha, vad ska man hitta på idag då? Ja, vi ska ut i skolan. Stackars er. Vet ni förresten att jag har jobbat som lärare en gång i tiden? Jo då, eller som lärarvikarie, rättare sagt. En vecka på 80-talet. Så man har ju haft fullt upp. Sen börjar jag på posten. Sortera brev på dagarna. Samtidigt som jag studerade. Och det kan jag säga att studierna är väl det som har gjort att jag är det jag är idag. Och det har jag aldrig ångrat. Lyssnar ni? Och så har jag jobbat som clown också. Va? Har du? Ja, alltså det var ju inget riktigt jobb. Vi var tågluffarna och kompisar och så kom vi till Paris. Och då såg vi en sån här clown som stod i ett gathörn och fick massa pengar av folk som gick förbi. Och då tänkte vi att det där kan ju inte vara så svårt. Så vi målade oss vita i ansiktet allihop och ställde oss i ett annat gathörn. Och på den vägen är det. Du ljuger bara. Bevisa det då. Ja visst, jag kan väl visa några sköna clown moves. Då har vi till exempel väggen, det är den här då. Sen har vi repet. Hissen. En gång till, snälla. Ja, det var ju ett tag sedan och jag har ingen baguette i mig. Och... En gång till, snälla. Nej, nej. För du ska ju ha autografer. Nej, nej, nej. Var det bröd? Min pappa var clown i Paris. Världsberömd. Över hela världen. Nej men snälla Håkan, det var ju bara på skoj. Högst en halvtimme. Snälla, glöm det där nu. Så ja, iväg nu till skolan allihop. Sömne, du följer med Håkan idag. Jag har lite att fixa här hemma. Okej då. Skynda dig Håkan. Jag har så tråkigt här. Jag vill åka hem nu. Nej, men provsvaren. Vi måste invänta provsvaren. Du får invänta provsvaren själv. Jag vill åka hem. Nej, nu. Nu tar vi det lilla lugna här, va? Jag orkar inte ta det lugnt. Jag vill stressa. Nej, nu blir jag orolig. Jaha. Som du vill. Dörren ut är alltid öppen. Oh, vad bra. Det är ingen fängelse. Nej. Det är en vårdinrättning. Vill man avbryta programmet så är det bara gå. Och jag som hade tänkt att göra lite julfint här med julsaker och gran och så, små tomtar. Men jag får väl sitta här själv som vanligt, tillsammans med Freud. Ensamma, utan gran i mörkret. Och dela på en burk sardiner. Nej, snälla, stanna. Provsvaren har kommit, de kom igår. Igår? Varför har du inte sagt något? Ja, för att det är inte som vi har trott. Det är mycket, mycket värre. Ja. Det är ett virus. Ett ovanligt, mycket smittsamt virus som drabbat dig. Ja, är det farligt då? Ja. Det är en sjukdom man kan dö utav. Ja, inte vanligtvis, men... Så. Du kan inte bara komma hem och smitta barnen, eller hur? Nej. Nej, så. Men nu blir jag orolig. Vad är det för sjukdom? Den är så ovanlig så den har ingen namn. Ännu. I princip bara du. Jag blev ju frisk. Oh ja.
Hej på dig, du. Så det var inte långtråkigt? Långtråkigt? Jag har massor av meck med hojen, så. Vad är det som har hänt? Den såg ju färdig ut för någon dag sedan. Sen när blev motorcyklar färdiga, Rudolf? Ja. Det här är inget man gör för att bli klar, men det trodde jag var haja. Nej, nej. Om jag läste den här. Scen och konsten att meka med motorcykel, så skulle du fatta vad jag pratar om. Så du är ledig idag, du? Sjukskriven. Ja, vad säger du? Aj. Ryggen. Men så får man inte göra. Varför inte det då, Rudolf? Du är ju sjukskriven. Det är ju massor av folk som är sjukskrivna. Jag är ju sjuk. Vadå, så jag ska vänta att jag blir sjuk på riktigt? Är det du menar? Menar du det? Kanske aldrig händer det då? Jag kanske aldrig blir sjuk på riktigt, Rudolf. Är det du menar? Menar du det? Jag menar ingenting. Jag måste gå och hämta Håkan. Långt i ryggen. Ja, idag ska vi se vad Håkan har ritat bakom lucka 17. Det blir väl lite jättespännande faktiskt. Jaha, hoj. Vad är det, Håkan? Det är döden. Jaha, just det. Och det står, jag har... kommit för att hämta dig. Du är helt sjuk i huvudet. Döden är läskig. Nej, nu tror inte jag att Håkan menar döden som döden. Jo. Nej, just det. Utan mer att döden är som en kompis. Ja, precis. Här, ta det. Du är för kort. Ta den då. Vi ska nog lämna tillbaka den där. Tänk om man skulle ha döden som kompis. Vad bra det skulle vara. Då skulle döden vara i mitt lag. Ja, och det är redan imorgon som era föräldrar ska komma och berätta om sina jobb. Och det är Isabellas mamma som är administrativ chef och Ronnys pappa som är polis. Mamma sa att hon inte kunde komma imorgon för hon har lucka den 20. Lucka 20? Ja. Ja, Håkan. Det är faktiskt bara dina föräldrar eller din pappa som inte har svarat på lappen. Har pappa fått lappen? Ja. Just det, Håkan, din pappa jobbar ju på... Han är clown. Är han clown? Ja, fast nu är han sjukskriven för han har clownat så mycket. Ja, men då skulle han väl kunna komma istället för Isabellas mamma och visa oss lite om hur man gör när man clownar. Och, fast vi får ju fråga honom förstås. Titta, där är han! Sats! Sätter den stenhört! Upp i! Ja, så. Då går vi och sätter oss lite grann här igen då. Gör något roligt då! Ja, ralla! Är det frågan då? Är det stödkragen eller? Nej, pappa. Du är clown. Ja, Håkan, berätta att du arbetar som clown. Alltså, jaha. Ja. Jo, det stämmer ju. Jag trodde att du jobbade på skatt. Nu gör jag det sen en tid, men när jag var ung så jobbade jag som clown. Paris, Europa, världen. Oh, Marcel Marceau. Le Coq. Le coq au vin. Åh, spännande. Vad en spännande tid. Jo, föräldrarna ska ju faktiskt komma hit. Men så kom ju barnen. Berätta lite om sina arbeten och... Man glömde bort den här gamle clownen. Det vore ju hemskt roligt om du kunde komma. Som en gång tågade ut ur Paris. Kanske imorgon? Le Berge, le Trève. Vad sa du med imorgon?
Ja, alltså Isabellas mamma kan tyvärr inte. Men Ronnys pappa kommer ju, så att om du kunde komma och... Var clown. Nej, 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 nej. Jo. Snälla, snälla pappa. Nej, vänta nu. Jag kanske skenar iväg lite när jag... Nej. Snälla, snälla pappa, du kan väl? Ja. Ja! Imorgon. Varför vill du spela schack? Det är min sak. Vadå din kompis? Han, med svarta kläder. Villkoret är att jag får leva så länge jag står dig emot. Spelar jag dig matt, friar du mig. Vad handlar det om? Om döden och clowner och sånt. Du fick svart. Det passar ju bäst så. Intressant. Åh, vad du pinsam, pappa. Hallå, det är inte din klass. Det är Håkans klass jag ska skoja för. Ja, stackars Håkan. Läggdags! Kolla nu. Ja, jag är verkligen... Du kan ändå inte vara skicklig. Hallå?